Ja, Stefan Ishizaki, han spelar fotboll i Los Angeles Galaxy och nu ska de få träffa president Barack Obama. Eftersom de vann MLS, Major League Soccer, och på traditionellt amerikanskt manér så får man åka till Vita huset och säga hej till Barack Obama. Och vi tänkte säga hej och god morgon till Stefan och jag inleder med en klassisk fråga. Vilken tror du det blir, Jenny? Jag tror det blir vad åt du till frukost i morse? Ja, eller hur känns det här, Stefan? Hej Peter, hej Jenny. Det känns ju jättebra och jätteroligt såklart. Det är väl inte så många som får åka och träffa presidenten sådär, så det ska bli fantastiskt roligt. Ja, har du bestämt vad du ska ha på dig? Ja, tyvärr. Vi har någon sån lagkostym som vi hade på finalen. Det hade kanske inte varit mitt första val, men vi ska åka igen helt lite klädda. Så att det blir ju lagkostymen. Det är ett kassmärke? Nej, det är det väl inte. Men jag hade föredragit något eget. Hur går det till? Jag vet inte riktigt det faktiskt. Men vi ska åka nu i början på februari, så flyger vi till Washington. Och så ska vi tillsammans med LA Kings, tror jag, som vann Stanley Cup, så ska vi tillsammans möta presidenten då. Ja, gillar han hockey eller fotboll bäst? Jag tror han gillar hockey bäst. Jag hörde någonstans att hans lag var nog Chicago i hockey, så att jag tror han är mer hockeykille. Mm. Du sa att du inte vet så himla mycket, men vad hoppas du få se och vad hoppas du få göra? Så, drömmen hade väl varit att få titta in och i ovala rummet i alla fall. Det är väl det som hade varit höjdpunkten, tror jag. Ja, provsitta stolen där. Ja, det blir nog tufft, men jag ska göra mitt bästa. Du, jag glömde säga grattis till vinsten och grattis till den nya lagkompisen som tidigare spelat i världens bästa fotbollslag och nu spelar i USA:s bästa fotbollslag. Vad känner du inför Steven Gerrards ankomst, Stefan? Det blir jätteroligt. Han är en otroligt duktig fotbollsspelare. Jag tycker fortfarande att han är otroligt duktig. Det är väldigt lyft för vårt lag och det är väldigt lyft för ligan och fotbollen i USA. Så att det ska bli väldigt stort att få spela med honom. Ja, lycka till och ta en selfie, det måste du få se till att göra i alla fall, med Obama. Ja, jag ska försöka göra det. Ja. Och med Gerard kanske. Fast det... Ja, Gerard blir lite senare. Men första ska bli Obama. Skicka Gerard till mig och Barack till Jenny, Stefan. Lycka till i år. Ha så tack kul. Så tack för att vi fick ringa upp dig. Och roligt i alla fall. Ja.